Julen i TV4 börjar med Lotta Engberg. På julafton, då kan du fira jul tillsammans med mig. Rolf och Nisse drar sig inte för att fylla svärmor med glögg i sin jakt på julklappar. Och så avrundar Julie Andrews julaftonen med Sound of Music. Kristin Kaspersen pulsar åter in i rutan med Uppdraget på juldagen. Betydligt hetare blir det mellan Scarlett O'Hara och Rhett Butler i Scarlett. Och så tampas Melanie Griffith och Michael Douglas med nazisterna i Örnens klor. Madicken! Det gör det! Jultomten gör ett undantag för Madicken på annan dag. Så blir det dramatisk final i Scarlett. And there you'll be hanged by the neck. Storfilmen i TV4 avrundar julhelgen och först ut är rosade Grand Canyon. Ladies and gentlemen, The Commitments! Och så charmiga musikfilmen The Commitments. Trevlig helg önskar TV4.